alla har ju det, och men Sui66 är då där, och det här är andra episoden på World of Warcraft, och eller World of Warcraft leveling search. Main hunter nu just. Be busy, leave me alone. Och ja, det tänkte att vi kunde spela mycket av WoW nu framöver. Det är kul, och jag spelar sådana spel jag känner för, och jag känner verkligen för det. Så det är där. Kanske blir en del episodes. Jag tycker det är lite högt, va? Så det låter bättre. Så. 4-8. Ja, det kosten är väldigt enkla här i början. När man börjar spela WoW så är det inte så lätt att veta vad man ska göra på questen, men när man spelat det några år som jag har gjort så vet man vad man ska göra. Vi har gjort en del orcher. Det är även Ogidog igen. Okej. Jag är färdig med det skötsligt. Jag har inte fått mitt kreditkort än, men jag kommer säkert få det i veckan, hoppas jag verkligen. Eller så är det i början på nästa vecka, men det vill jag inte, men... Så, ja. Så, men alltså, jag gör alla mina videos en dag innan och lägger upp den på dagen efter. Så kanske ligger efter. Jävlar, laggar. Tar lite lugnt här nu. Så jag ligger ändå efter, för att det tar så himla lång tid att lägga upp en video. Så måste det bli bra. May your blades never die. Men det är inte så mycket att göra eller redigera de här videorna. Bara lägga till ett intro i början och sen är det klart. Så ska man ladda upp videon då, som tar jävligt lång tid. Men ja. Jag håller en skorpion till. Kom igen. Här finns det alltid. Så. Och där dinner vi. Det är 4. Det är 8 av 8. Jag ska på träning snart, och fotbollsträning då. Jag spelar fotboll. Jag har gjort sedan jag var 5 år eller någonting sånt. Jag var jätteung då. Eller pojk, bebis. Och jag spelar i Tomtens IF. Nu tänker ni säkert på att tomten, jultomten, haha, skitkul. Men det är inte så kul, nej. Ja. Okej. Jag vet inte varför det laggar, men hoppas det inte syns på videon. Look, Tom. May your blades never dull. Jag kommer ihåg den hunting jag hade på mitt förra account. Så kom jag ihåg att jag hade skickat leveling gear till den här, min hunter, så gick jag och hämtade det här mailboxen. Man skickar igenom mail så här. Men jag gillar inte storkorta, jag gillar småkortor. Det är Halloween på WoW, så man kan ju få så här, man kan få ett mount med en kvast. Så kan man få drycker och sånt, som så man kan bli ninja och sånt. Och ja.
Search. Jag vet inte varför. Jag tänkte på Search and Destroy typ på kodser. Så blir det Search, men jag vet inte om jag stod rätt, men det spelar ingen roll. Jag har gjort en annan gubbe som heter Statskill. Jag hade en gubbe, en Human Warrior på mitt andra kamp som heter Statskill, som jag var väldigt nöjd över, så jag gjorde en bi av honom på det här accountet. Så jag har levelat upp han till level 7 eller 8, jag kommer inte ihåg. Som jag ska köra lite PvP sen i level 20. Eller så har jag fått mitt kreditkort innan det, så... Jävlar vad tar på honom. Tror han gör oss något. Rätt så lätt att undvika de där attackerna. Det är bara att röra sig istället för att stå still. Men det är inte så himla lätt när man typ bara rör sig, så står man nära att slå en, så kan man inte se vart den landar. Den kommer ju direkt på en. Japp. Sådär. Ta det här questet först. Jag tror det är att man ska döda såna här... sån där, ja. Vet du, när jag spelade WoW för något år sedan, så vet du, man kunde loota de här, men de lootade ingenting. Det fanns ingenting i. Nu finns det allt för lite. Pengar och sånt där. Fast för mest pengar då. Jag håller också på att fixa och få videos till Video of the Day MP3 då. Fixa upp några videoklipp som jag kallade upp. För jag upptäckte att det blir rätt så stressigt när man inte hade några videoklipp och man skulle lägga upp det där idag. Så tog en lite paus och så samlade upp lite videoklipp. Så jag fick en triple kill idag som var nice. Jag blev ganska häpen när jag fick den, alltså. Nej, jag tänker inte säga något mer. Stage shot. Jag får 14 fokus av. Och den här, den matar bara fokus, 30 fokus. Den här videon så är det fredag, och då när jag lägger upp den här videon så är jag badar i Skövde. Så. Ja, det är min lillebror som kom in och stör när jag spelar in, när jag sagt åt han att inte komma in. Och sen är han så himla korkad så han kom in ändå, så jag ska gå och slå ner han sen. Så nu vet han att han ska springa och gömma sig. Men just nu är det snart slut på den här episoden. Ska se om vi hinner lämna in questen. Eller ja, det gör vi. Så jag fixat den här outer on-knappen, så nu har jag inga händer på tangentbordet. Det var inte så himla svårt att hitta den, men jag vill inte ta så för mycket tid på det, för att jag tittar den på första episoden då. Greetings. Greetings. Armor. From forth to victory. Brawl. Strength. Brawl. Shoot, armor, det är bra. Double. Ja, det är så gick vi inte upp i level eller. Ja, men det här var andra episoden på World of Warcraft Leveling with Surge.
Så ni får likea och kommentera vad ni tycker och likea om ni tyckte om det. Och så får ni prenumerera om ni vill se mer vad jag gör. Och så får ni gärna ge tips för spel jag kan spela och så. Så ni får det så gött, så syns vi i nästa video. Hejdå!